Hej och välkomna till Livs Mindfulness, vår Mindfulness Challenge. Idag är det dag 5. Och kul att ni är ett gäng som hänger med fortfarande. Idag är en sån här dag när jag är... Jag har massa för mig och är på väg. Så att min enda möjlighet idag, det var att köra in här i skogen mellan olika saker. Och stanna bilen och spela in med mobilen. Jag hoppas att det funkar. För att få till dagens meditation. Så att ibland... det blir som det blir. Det behöver inte vara så krångligt. Utan parkera bilen. Sätt dig bara. Så kör vi. Idag ska vi köra en lite kortare meditation. Blir det. Och dagens tema är acceptans. Så. Så inta din sittande meditationsställning. Så kör vi igång. Så kan du sluta dina ögon om det känns bekvämt för dig. Och om inte, rikta blicken snett neråt i golvet. Och försök att hålla den fäst där under meditationen. Så kan du ta några andetag helt i din egen takt. Och känna att du landar här och nu. Känn att axlarna kommer ner lite. Kanske behöver du dra in hakan lite och se om du kan ha en upprätt och stolt hållning utan att för den sakens skull spänna dig. Det är möjligt att hitta en balans där. Och samtidigt landa. Man kan känna det nästan som att någon drar en tråd från hjässan och uppåt. Samtidigt som du försöker att slappna av i axlarna. Och som vanligt, om din uppmärksamhet svävar iväg till annat. Så försök att bara med vänlighet släppa det. Och återgå till meditationen. Nu vill jag att du börjar med att öppna upp för allt som är, både i och omkring dig precis just nu där du sitter. Öppna upp och notera vilka ljud du hör. Hur det känns i din kropp där du sitter. Och hur det är i ditt sinne. Se om det är möjligt att bara hålla en öppenhet och försöka att bara se vad som dyker upp. Och när någonting dyker upp så noterar du att det är där. Ibland har vi ett behov av att sätta etikett på det som kommer till oss. Det kan vara ett sätt att kunna släppa det. Sätta en etikett på vad det var du hörde kanske. Och sen släppa det och öppna upp på nytt. Bara observera, hur är det för dig just nu där du sitter? Vad hör du? Vad känner du? Och vad händer i ditt sinne? Och så på nästa utandning så vill jag att du smalnar av din uppmärksamhet och hittar ditt andningsankare. Fokusera på din andning och varje andetag i näsan, i bröstet eller i magen. Du väljer själv det som känns bäst. Så försöker du hålla din uppmärksamhet vid ditt andningsankare bara en liten stund.
Försök vara nyfiken på hur känns din andning precis här, precis just nu. Några andetag till. Och så på nästa utandning så släpper du uppmärksamheten på din andning och låter den istället övergå till den här öppna uppmärksamheten och medvetenheten om allt som är. Så du andas ut och så öppnar upp igen. Och tar in allt som är i och omkring dig precis just nu. Och bara notera. Du ska inte värdera, utan bara notera. Vad hör du? Vad känner du? Både känslomässigt och fysiskt. Och hur är det i ditt sinne just nu? Kanske doftar du någon särskild doft? Kanske känner du något med kroppen. Är det kallt eller varmt? Bara observera. Och så kan du ta 3 andetag till. I din egen takt. Och så välkomnar jag dig att öppna dina ögon och att komma tillbaka. Så, då har vi gjort 5. Jag hoppas att du gillar den här meditationen och som vanligt, tryck gärna tummen upp, prenumerera gärna, så ses vi imorgon. Ha det gott. Hej.